Vi ställer den här. Vi får ju först gå och kika lite. Alltså. Jag tror vi tar här. Här ser det bra. Ingen dubbelsäng i alla fall. Ja, men jag vill ju komma in fort så jag hittat ett bra rum. Och man vet ju, man ska ju vara här under en ganska lång period. Och det är viktigt att kunna sova bra. Ja, det här var ju det största. Per var ju först in och tog höger och tänkte vi tar vänster. Och då var det ett jättefint rum där. Rulla in väskan. Fort. Och Kajsa och jag var helt enkelt så fräcka så vi tog det rummet. Sen var det ju vissa som fick ett fantastiskt rum. Kolla här, ja det. Fick en säng. Och så värsta havsvin. Så walk-in closet, det är klart att det här måste ju tjejerna på. Ja, det fattar man ju med en gång att det var därför de nallade detta. Precis. In en suite. Ja, det är ett fint nattduksbord också som vi kan dela på. Kan vi spela kort här på kvällarna? Ja, det kan vi göra. Jag är inte så jävla taggad just nu, man ska vara här, så jag kan inte ljuga. Kolla, värsta pokerbordet här. Trött, jäklig, besviken på inte att man får ett eget rum, så ge mig någon timme till så blir jag mer positiv, men just nu är det inte så positivt. Ja, här är ju värsta sviten alltså. Vem fick den? Här ska ju vi som är äldst ska göra det här. Vilka har tagit sviten då? Det är tyst här, ja. Men vi sa just det, vi bara får lite dåligt samvete. Ja, vi kanske ska ta ett roll åt om vem som ska bo där. Precis. Det kan göra det. Nej, det kan. Och jag föreslog att det ska inte lotta om det istället, för det känns lite roffigt och bara liksom, det här tar vi. Men det verkar inte som att de andra var så sugna på det. Men sen började de direkt påpeka att det där är nog det varmaste rummet, så behåll det, Jenny.